Nyhetsveckan med Ingrid och Maria. God dag. Äntligen är Ingrid och Maria tillbaka. Jag heter Ingrid Karlqvist och Maria heter ju Maria Selander. Det gör hon. Idag är det den 30 juli, Ingrid. Det är lördag. Vad håller vi på med? Vi brukar inte... Ja, det är ju så att... Här på lördagar. Nej, men det är ju så att vi har haft semester i drygt 2 veckor. Och jag kom hem i torsdag så kände att det var rent för besvärligt att spela in som igår. Då. Och så då sa vi att då kör vi nyhetsveckan på lördag och nyhetshelgen på tisdag. Och sen är vi tillbaka som vanligt på fredagar och måndagar. Sen blir det ordning på torpet, hoppas vi. Det här är... Precis, det här är nyhetsveckan 194 och det heter Den stora svindeln. Vad är det vi ser på bilden, Daniels bild? Det är ju det mycket tjusiga första paret i Ukraina, alltså president Volodymyr Zelensky och hans fru Olena Zelenska, som i veckan har gjort en splash genom att ställa upp för en... fotografering, modeuppslag, vad ska man säga, ja, hel serie bilder och reportage i den väldigt tjusiga modetidningen Vogue. Ja, samtidigt som ukrainarna dör i massor i detta krig så tar de tid att ställa upp och bli sminkade och fotograferade för Vogue. Ja, det har ju inte varit enbart lyckat, kan man säga. Nej. Vi ska och också Jag skulle bara säga att vi ska fördjupa oss lite mer i inte bara paret Zelensky utan Ukrainas situationen i stort. Ja, det ska vi göra. Jag känner att vi är lite ringrostiga. Vi pratar i mun på varandra. Nej, jag kan inte göra. Nej, jag tror det är lite lagg för dig. Du hör mig lite sent, eller? Ja, det tror jag. Jag märker det. Men ja, ni får hålla sig att det går bättre. Vi ska prata om våra älskade kontanter. Det har nämligen kommit en ny undersökning som visar att svenskarna har ändrat sig och inte alls vill bli av med kontanterna. Och det tycker vi är dagens goda nyhet. 8 av 10 vill behålla de kära kontanterna. Och så ska vi prata om totalitära väst. Och då tänker ni, vadå? Väst är ju demokratiskt. Det här, här finns väl inga totalitära stater. Jo, ni kommer att bli varse att vi är med stormsteg på väg in i ett totalitärt väst. Framförallt vad det gäller frihetsrättigheter i allmänhet och yttrandefrihet i synnerhet. Ja, så är det. Men det vi har ett antal Platina sponsorer efter, alltså ni är så gulliga våra tittare och lyssnare. Trots att vi har semester så skickar ni pengar till oss och så glada vi blir för det. Vi har till exempel Janna E som skriver: oansenlig gåva, ni förtjänar rent guld, tack. Oh, ja. Lena B skriver bidrag. Dag E skriver bidrag till semesterkassan, vila upp rejält, fin slant, tack för det, Dag. Och så har vi Stefan S som inte skriver någonting, och vår gamla vän Annette S skriver hälsningar. Lena S, också en jättefin slant, och skriver: tack för alla bra program, ni är viktiga. Bo E skriver: grebbeduon tar sig ton i forte. Och då undrar man, vad menar han med grebbeduon? Ja, grebba är ju ett skånskt ord för tös, flicka.
Och forte då, Ingrid, du som kan det här med musik. Ja, men det är ju när det går väldigt fort och är kraftfullt. Sådär. Ja. Och så har vi vår vän Torstein som skriver Ingrid och Maria mot Sveriges paria, om det ska rimma, men mot Sveriges paria. Skön sommar från Reykjavik. Skön sommar på dig också, Torstein. Och så har vi Håkan A som skriver klart att vassaste tjejerna i stan ska ha lite semester. Jättefin slant. Tack för det, Håkan. Makarna B skickar sin månatliga donation. Henrik, också fin slant, skriver varsågoda en sommarpeng. Och så har vi månadsgivarna Anders, Gabor, Malin, hon är Niklas. Inte månadsgivare. Nej, okej. Okay. Malin är inte. Hon var en gångsgivare. Ja. Niklas och Magnus. Stort tack till er allesammans. Ni har sett till att vi inte är fullständigt utblottade efter semestern. Det känns ju väldigt skönt att ni inte resonerar som så att vad fasen ska jag betala dem för när de inte skapar något content här på 2 veckor. Mm. Men som vi sa innan vi tog semester så var det nog av fullständigt av nöden, och den enda anledningen till att vi nu är i den lyckliga situationen att vi kan ta åtminstone 2 veckor ledigt, det är ju just det här att ni fortsätter stötta oss, vilket är precis fantastiskt, helt fantastiskt. Jag vill dock uppmana er månadsgivare att kolla över era kort. Ni har en del som har utgångna kort. Och då har ni, ska ni ha fått ett mejl från Donorbox att ni ska uppdatera era kort. Det är ju så att ibland så går de ju ut utan att man har någon tanke på det. Plötsligt är det juli 2022 och då är kortet ut och man har, det är ingenting man sitter och funderar över. Men kolla det, alla månadsgivare, för vi vill ju gärna behålla ert stöd. Och gå gärna in på ingridochmaria.se. Där finns alla möjligheter att stötta mig och Ingrid och vårt Sverigeräddande opinionsbildande arbete, som kanske möjligen är mer viktigt än någonsin nu i år när det är valår och det händer otäcka saker även internationellt, globalt, med kommande, vad heter det, depression eller finans. Ja, det kan man väl kalla det. Ja, recession är det ju i USA. Det är när BNP har sjunkit 2 kvartal på raken. Men det då håller Biden-regeringen på och säger nej, vi har omdefinierat recession, så det är inte alls recession. Det som har stått i alla sådana här ekonomiläroböcker sedan tid och minne, att det är definitionen, det säger Biden, Vita huset nu, att nej, det är inte så man räknar. Så att, Nu, vi ska börja med att göra lite reklam för bokmässan, bok- och mediemässan som äger rum den 20 augusti. Och vi ska ju båda vara med där och vi vill väldigt gärna träffa er där. Så här finns en länk till bokmässan där man köper biljett. Och om ni då i meddelanderaden skriver Ingrid och Maria så kommer vi att få en liten bit av er anmälningsavgift. Så in och köp biljetter, skriv Ingrid och Maria så blir vi superglada. Det är svårt att få träffa er, men också för att vi får en liten slant för det. Ja, såklart. Det är då den 20 augusti som sagt var, och webbadressen är svenskabokmassan.se. Där kan ni gå in och få all info om hur ni gör för att skaffa biljetter och sådär. Men jag tyckte vi skulle kolla, Ingrid, på en liten videosnutt med vår kompis Lennart Mattikainen när han berättar lite mer om mässan, vad det är och sådär. Det gör vi. Den 20 augusti är det dags för den svenska bok- och mediemässan igen. Den här gången riktar vi fokus på politik, demokrati, yttrandefrihet. Men framför allt på det val som är på ingång. Förra gången var det 1000 besökare. Den här gången siktar vi på 2000 besökare. Förra mässan var en succé, fylld med politiker, debattörer, författare, konstnärer och massor med härliga besökare. Passa på redan nu, köp en biljett
till Svenska Bok- och Mediamässan. Ett tillfälle du inte får missa. Ingen kan stoppa oss. Det här är början till en folkrörelse som kommer att sprida sig över hela Sverige. Ja, visst blir ni sugna när ni ser det. Jag blir själv sugen och tänker att det är ju ganska snart. Det är 3 veckor, Maria. Ja, men det ska bli så kul. Och det är ju skönt att det är så många som inte låter sig skrämmas av Expos, vad ska vi säga, hatpropaganda. Kan man nästan kalla det. Vi nåddes ju av nyheten här under vår ledighet att Jan Emanuel Johansson, sossen och vad ska vi säga, välfärdskapitalisten, eller vad ska vi kalla honom, han skulle vara med på mässan, men det dröjde inte många minuter från Expo hade skrämt bort honom med diverse olika lögner om att det skulle delta människor som uppmanar till folkmord på muslimer, och detta upprepar Expressen utan att ställa någon fråga till Jonathan Lehmann på Expo. Oj, vem har uppmanat till folkmord på muslimer? För det om något är väl hets mot folkgrupp? Ja, det borde ju falla under olaga hot eller inte vet jag. Allt möjligt. För uppvigling eller... Jag ställde frågan till Mattias Våg, en av AFA-grundarna på Twitter, och han... pekade då ut en person som är dömd för hets mot folkgrupp som är med på mässan, som han menade på att men den här personen är dömd för HMF. Och varpå jag svarade, men det är väl inte samma sak som att uppmana till folkmord? Men nej, jag fick aldrig något svar på det. Och det otäcka är som sagt att de får lov att sitta och säga sådana saker i mainstream media, Expo, utan att Expressen undersöker sanningshalten i det hela. På 5 öre, men det var ju synd att Jan Emanuel vann som jäkla fegis. Men du, ska vi... Inte för att jag kommer att sakna honom. Men det är ju hemskt att se att det fortfarande finns människor som låter Expo styra var de ska medverka någonstans. Men då, nu vet vi det, Jan Emanuel är en liten lort. Det var som Robert Mattiasson skrev på Twitter att nu förstår jag varför han behöver gå på gym hela tiden. Det kan man behöva när man har en sån svag ryggrad. Precis. Ja. Men då går vi över till det här med att över 8 av 10 svenskar vill ha kvar kontanterna. Och det här är ju så roligt att höra och också förvånande. För vi vet ju att Sverige har ju kommit längst i det här med att i princip ta bort kontanter. Och svenskarna bara så, det är mycket bättre med kort och med Swish, och det är så bekvämt och det är så rahändigt och oj vad bra det är. Men nu har något hänt. Ja, alltså vi läser ju då i Fria Tider bland annat över 8 av 10 svenskar vill ha kvar kontanterna. Det är en ny SIFO-undersökning som har gjort, och då säger Johan Nilsson, kund- och marknadschef på Bankomat AB i ett pressutskick. Vi har under 5 år sett en tydlig trend i att allt fler människor vill ha kvar kontanterna, och så har man då låtit göra en SIFO-undersökning kring detta, och den ger vi handen att i maj 2022 svarade 81% av svenskarna att de vill ha kvar kontanter, vilket kan jämföras med 78% 3 månader tidigare. Motsvarande siffra var 73% 2021 och 68% 2018. Det är en klar ökning. Absolut. Det är nog som så att, tror jag, det är min personliga teori, att fler och fler har blivit på det klara med att alla sådana här digitala betalsystem, det må vara behändigt, men det kommer till priset av att man blir spårad i allting man gör. Och att tidigare så kanske en del har tänkt att men vadå, jag köper inte knark eller alltså... Det är inget konstigt om vi låter dem spåra vad jag köper på ICA, men fler och fler har nu börjat bli så här, det kanske kan användas i syften som jag inte gillar. Och där, Ingrid, tror jag att det som framförallt har hänt, det är det som försiggick under covid-19-perioden. Där var det fler som vaknade till det här med digitala pass och allt det här, att just vad det kan komma att användas till.
Ja, och som vi ska se lite senare när vi pratar om Ukraina och det här med hur västländerna blir mer och mer totalitära. Det är en varningssignal, det är en skyhög varningssignal. Hesa Fredrik kan gå och lägga sig, för att det här ljuder så högt och de som inte hör det måste vara fullständigt döva. Men som sagt, det här är dagens goda nyhet, och naturligtvis är det de äldre som är mest positiva till kontanter, de mellan 65 och 79 år. Där är det 90% som vill ha kvar. Men det är inte så dåligt heller. Och det är intressant, den största ökningen av andelen svenskar som vill ha kvar kontanter syns i åldersgruppen 18-29. Där vill nu 72% att kontanterna ska finnas kvar, vilket kan jämföras med 56% bara 2018. Så det här är väldigt, väldigt bra. Bara fortsätt så. Och vad ni också måste göra, det är inte bara att svara ja att ni vill ha kvar kontanter, utan ni måste använda kontanter. Var nu inte så himla bekväma, utan tänk på, rätt som nej så kan vi ha ett totalitärt samhälle där de liksom hur många gånger har du varit på Systembolaget den här månaden? Jag tror vi portar dig. Visst. Vi inför sanktioner för dig på Systembolaget eller på ICA Maxi för du har köpt så mycket popcorn eller vad det nu är. Ja, eller du kör för mycket bil, du vet, du lägger för mycket på fossila bränslen eller cigaretter eller något annat som de tycker att man inte ska göra. Med den här åldersgruppen 18-29, de har helt klart vaknat på grund av covidpassen, tror jag, eller tack vare, ja, ska jag säga. Ja. Så ja, är det. Vi hastar vidare, vi har ju så himla mycket. Vi ska hylla en hjälte. Ja, det ska vi göra. Det är Roland, jag tror han heter Dahlström eller någonting, som häromdagen ringde in till Ring P1, och då hörde till historien att det hade först ringt in någon man som fick prata länge och väl om hur synd det var om muslimerna för att Rasmus Paludan bränner koraner framför ögonen på dem. Oj, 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 vad synd det är. De kan ju inte hjälpa att de måste kasta sten på polisen. Så sa han nog inte, men jag bara liksom förmedlar. Och det var ju helt okej. Programledaren hade ju inget att invända mot det. Och då, som sista inringare tror jag eller något, så ringer då hjälten Roland, som vi kallar honom. Och då ska ni få höra vad som utspelade sig. Men vi hinner med ett kort samtal till härifrån Roland Dahlström, tror jag. Ska vi se? Nej. Ja, är du? Hallå, hallå? Ja, klar. Jag fick kort av tid här bara. Ja, men du... Jag tar det bara en snabb replik på den här mannen som ringde om. Ja, jättebra. Koranbränningen. Jättebra. Så här ligger det till, va? Islam har ingen yttrandefrihet, demokrati överhuvudtaget. Men de nyttjar vår demokrati och yttrandefrihet för sin egen sak. Islam är en fundamental totalitär ideologi. Ingenting att snacka om. Det kan alla kunniga experter. Förlåt, men det är väl en liten generalisering där. Det finns väl olika tolkningar? Nej, det är ingen generalisering. Islam har ingen yttrandefrihet och demokrati. Det blir som alla andra, förlåt, men jag måste ändå säga att alla religioner har väl... Islam har ingen yttrandefrihet, men använder vår yttrandefrihet och demokrati för sitt eget syfte. Ja, men jag tror inte det riktigt stämmer, den där tolkningen. Men okej, Roland. Ni är fega, ni journalister, ni vågar inte yttra er. Det är för att ni vet hur farlig ideologin islam är. Ifrågasätter man ideologin islam, det är väl att du får halsen av dig. Nej, men nu måste jag avbryta det här samtalet. Men du, Roland, nu går vi vidare. Och 020-2210 är alltså telefonnumret. Och då tänker jag att man får hålla sig till några regler i alla fall, vilket är att inte göra de större grova generaliseringarna och tala illa om liksom dra alla över en kamp på något vis. Och det gäller även religioner och så. Alltså, vad är det för ett pucko till journalist som sitter där på Ring P1? Alltså, han heter Steffen Renklint, och det är ju helt fantastiskt, Ingrid, det här att han tror och tycker en massa saker, men han vet ju ingenting. Roland är ju helt på det klara med hur det ligger till. Och det intressanta är att Steffen utgår från att det är en förelämpning att säga att det inte finns yttrandefrihet inom islam. Är han helt hundra på att de tycker att det är en förelämpning? Eller är det själva verket så att de, alltså i den islamiska ideologin, så är det självklart att man inte ska få säga vad man vill?
Alltså, jag menar så, herregud, är det inte just det Rasmus Paludan visade under hela påskhelgen när korankravallerna ägde rum? Mm. Det finns ingen yttrandefrihet därför, och det absolut mest förbjudna är att kritisera profeten Mohammed eller islam överhuvudtaget. Mm. Och som vi har sagt många gånger, tål att påminnas om, i sharia är det dödsstraff för att förolämpa eller kritisera islam och muslimer. Så att när de står och kastar sten på poliserna så gör de begår inget brott mot sharia. Sharia säger tvärtom att de som kritiserar eller förolämpar islam ska dödas, och gärna med stenar. Stening är ju en gammal fin tradition inom islam. Ja, den har funnits inom kristendomen också, eller judendomen, och så satte Jesus stopp för det. Mm. Ja, nej, men alltså så här, Ingrid, det här är en sjuka som många västerlänningar lider av, att man utgår från att alla i hela världen tycker att, alltså delar våra värderingar och tycker att det är en självklarhet att yttrandefrihet är bra, att jämställdhet är bra, att, alltså, du vet, alla de här som egentligen, värderingarna som egentligen är ganska typiskt västerländska, och att då säga att alla delar inte de värderingarna, alla tycker inte att det är bra. Det är en förolämpning, men det är inte, han fattar inte ens att det är inte en förolämpning för dem. Tvärtom så skulle det vara en förolämpning att säga att anklaga en rättrogen muslim för att liksom vara villig att förolämpa profeten till exempel. Exakt så, och det här visar, det visar inte bara hur fullständigt okunnig han är, utan hur överlägsen han är. Alltså, genom att förutsätta att alla i hela världen vill leva som vi, vill ha våra värderingar. Men det är ju så de upprätthåller bilden av att vi hjälper dem, de har flytt hit, men de egentligen är de precis som vi. Nej. Nej, och sen är det här, Inge, det här ständiga relativiserandet, att är det inte så att alla religioner, alla, nej, varför skulle det vara så? Varför skulle alla i hela världen dela alla värderingar och all syn på, alltså ha fullständig samsyn i grund och botten, och de som då beter sig som knäppskallar inom liksom kristendom, judendom, islam och vilka religioner det nu kan vara, de är undantagen. Varför måste det vara så? Det är väl inte säkert. Vem har bestämt, har mänskligheten bestämt att, att liksom... Ja. Nej, västvärlden har bestämt. Och jag menar, det är samma överlägsenhet som under kolonialismen. Mm. När man åkte ner till Afrika och koloniserade länder och sa att nu får ni bli kristna och nu ska vi berätta om Jesus och så. Exakt. Och prackade på dem vår syn på världen. Nu är vi glada, och det är säkert många av de kristna afrikanerna också väldigt glada för att detta hände. För att de, som du och jag konstaterade igår, tror jag det var, så är det ju så att kristna afrikanska länder är välfungerande. I många fall, ja. Medan muslimska afrikanska länder är liksom fullt med våld och... Ja, tyvärr. Och det bästa exemplet på det är ju Nigeria, som jag sa till dig, där norra Nigeria är muslimskt och södra Nigeria är kristet, och det är liksom nästan som två olika länder. Men hela landet är ju fullt med naturtillgångar och så vidare, och då skyller man det på fattigdom som vanligt. Att det är så mycket våld i norr. Exakt, men frågan är, varför är de fattiga? Kan det vara så att de är följare av en väldigt efterbliven ideologi, eller? Som har gjort, som håller dem i fattigdom. Ja, det där är en lång diskussion, men ska du ta en liten sväng om vår gamla vän, Bilan Osman? Vår gamla ovän, Bilan Osman! Ja. Den briljanta tänkaren och skribenten. Observera sarkasmen. Jag hade ju ett Twitter-utbyte med henne för många år sedan där vi diskuterade islam, och hon var precis som den här journalisten. Nej, men så är det inte alls, så är det inte alls, det är precis som... Och då så sa jag, vad tycker du om Kairo-deklarationen, som ju är det muslimernas motsvarighet till mänskliga rättigheter, där det står att mänskliga rättigheter är jättebra så länge de inte strider mot sharia, vilket alla mänskliga rättigheter gör. Ja, och då svarar detta pucko, ursäkta min franska, men då svarar hon så, det får du väl fråga de som bor i Kairo. Alltså, hon är så dum så hon tar sig inte ens 3 sekunder för att googla vad menar Ingrid med Kairo-deklarationen, vad är det för någonting, utan bara utgår från att det är något litet papper som bara rör de som bor i Kairo.
Ja, nu har hon i alla fall sagt, och det är därför vi tar upp det här i samband med hjälten Roland, att salafism, det handlar ju om den här Musa som det har stått om i Expressen nu, som får alla de här, många av de här kriminella rapparna att lämna det kriminella livet och istället bli salafister. Och salafism är en hårdför riktning inom islam. Och då hade hon något litet framträdande då häromdagen, och då säger hon att salafism är inte konstigare än en random frikyrkorörelse. Så det är ingenting man ska jaga upp sig för att han värvar de här gängkriminella till salafism. Och då tänker jag så här, om vi bara tar en sån enkel parameter som hur många mord har utförts av frikyrkorörelser. Mm. Det finns... Hur många terrordåd? Det finns kristna församlingar vars uppfattningar jag absolut inte delar, men de brukar i regel inte vara våldsamma. Mm. Och det är ju framförallt det som är, inte mot utomstående i alla fall, sen kan, är de, ja, vi ska inte gå in på det, mot de egna församlingsmedlemmarna och så. Men liksom, hur kan man ens, det här är då intressant, Ingrid, för det illustrerar det här fenomenet att det är inte bara västerlänningar som är okunniga om islam. Även många muslimer, Bilal Osman är ju själv muslim, är okunniga om sin egen religion. Och vad, vad som egentligen står i urkunderna, och vill gärna sådär släta över, och det är olika, ja, men det då så ska de låtsas som att de här våldsamma Medina-verserna i Koranen, att de då inte... Inte gäller. Precis. Det själva verket är de som exakt gäller och som övertrumfar Mecca-verserna. Mm. Och sådär, va? Massa sådana saker, och de vill låtsas som att olika hadith och de har inte så stor betydelse. Och men alltså, ja, nej, det var ju, för det intressanta med den här Musa som då tydligen bedriver någon slags missionsverksamhet, som du sa, bland just kriminella rappare. Och det är väl bra att folk slutar vara kriminella, men problemet är ju att salafismen är ju inget bra alternativ. Och det uppmärksammades bland annat av Magnus Ranstorp. Mm. På Twitter, och han blev även intervjuad, och även Sofie Lövenmark då på Doku. Mm. Och man konstaterar här i Samnytt att till och med den gamle salafisten och terrorsympatisören Anas Khalifa, som ju nu säger sig ha hoppat av, beskriver nu mer salafismen som en cancer. Mm. Så jag vet inte, ur askan i elden, för att du kommer inte åt grundproblemet alls här, i så mått att vi kan väl förutsätta att många av de här kriminella rapparna har våldsamma tendenser. Så om de nu hamnar i en sekt eller i en väldigt hård för miljö, islamistisk miljö, så är väl risken, som jag ser det, ganska överhängande att de även kommer att begå våldsbrott i den miljön. Precis, och jag menar, jag såg hon Elia Safi, eller vad hon heter, i Expressen, nej, Svenska Dagbladet var det. I alla fall, hon hade skrivit en krönika om att anledningen till att han får dem, alltså det är väl inte helt klart att han får dem att sluta vara gängkriminella, men han får dem att sluta rappa för att all musik är förbjuden, den är haram. Mm. Framför allt inom salafismen. Mm. Så det är så han får dem att sluta rappa sig, och där får de ju mycket av sina inkomster ifrån. Men då kanske de måste lägga ännu mer på narkotikaförsäljning för att kompensera för uteblivna Spotify-inkomster. Ja. Det där sista var mina tankar, inte hennes. Ja, jag vet inte, men det är ju verkligen inte bra att byta en våldsideologi mot en annan. Jag kan inte riktigt se det. Och den här, och det intressanta med den här Expressen-artikeln var att den här Musa, han har fått en massa priser och han jobbar på... Åh, inom kommuner, åh, vad bra att du får bort ungdomar från gatorna. Mm. Ja, det är jättebra, men det är ju mindre lyckat om de bara byter en våldsam miljö mot en annan. Så att, ja. Du, och dessutom som är kanske mer välorganiserad. Precis. Som kommandocentraler. Precis. Nu, du, min vän, så ska vi hugga tänderna i det här med paret Zelensky och deras vågfotografering och filmning.
Vogue ämnar uppenbarligen i sitt oktobernummer köra ett omslag på fru Zelensky, Zelenska, så, som det heter, de gör ju så, Zelensky, Zelenska. Och en bild på henne när hon sitter där då och Lena Zelenska med såna här sandsäckar bakom sig. Hon är väldigt snyggt stylad och står då, och rubriken är då Ukraine's First Lady Olena Zelenska Portrait of Bravery. Vad modig hon är. Hon och hennes make som sitter med sandsäckar i presidentpalatset i Kiev där det hittills inte har avlossats ett enda skott, medan de skickar ut stackars unga ukrainare att dö på slagfälten därför att de är dåligt utbildade, dåligt utrustade och dåligt organiserade. Det skiter väl de i? Det gör de uppenbarligen med den här vågfotograferingen. Vi ska säga det med en gång att det här är inte, det är inte alls förvånande, för det är ju så här Zelensky-regimen har jobbat hela tiden, ända sedan han kom till makten. Han är skådespelare, hans kabinett och folk som liksom ingår i hans närmsta krets, det är alltså tv- och mediemänniskor. Och det är ju det de har gjort så skickligt under hela hans presidenttid och framförallt sen kriget började. Då, det är ju att de har fört ett mediekrig mycket framgångsrikt och kunnat liksom spela på västvärldens, trycka på knappar i västvärlden som de har förstått fungerar. Och ryssarna har varit usla på detta, fullständigt usla. Antagligen för att de ryssarna inte riktigt förstår eller kanske förstår det viktiga i, eller bryr sig om vad västvärlden tycker, vad vet jag. Men, alltså jag skulle nog snarare säga att det är det sistnämnda, för att det, visst, Ukraina vinner mediekriget, men det förhindrar ju inte Ryssland från att vinna det verkliga kriget. Mm. Och om inte snart Ukraina liksom slutar och ger sig, så kommer de inte ha något land kvar överhuvudtaget. Så någon som spekulerade att nu kommer Polen, alltså detta är ju inte nytt, men det var någon som hade gjort någon karta att Polen kommer att ta över, du vet, västra Ukraina. Rumänien har vissa anspråk på gamla delar av sitt. Ungern kan också vara intresserad av någonting. Och det kommer att bli en liten plutt kvar runt Kiev som kommer att heta Ukraina. Mm. Och resten tar Ryssland då, såklart. Ja, och som sagt, vi kan fundera på varför ryssarna inte verkar bry sig om överhuvudtaget att liksom rikta propaganda mot väst på det sättet som Ukraina så skickligt har gjort under hela den här tiden. Men det kan kvitta, för det intressanta är just att Zelensky-regimen, ska vi säga, har varit så framgångsrik och skicklig i att trycka på knappar och förstår värdet av optik, som man kallar det, alltså hur saker uppfattas i media. Det typexemplet på detta är ju då alltså den här händelsen med Alan Kurdi, ni vet, treåringen som drunknade och flöt i land på en strand i Bodrum i Turkiet och därmed triggade egentligen hela det här öppna era hjärtan, vad heter det, mitt Europa bygger inga murar vansinnet, där liksom alla tappade all vett och sans och det skulle bara vara öppna dörrar in till Europa, för det här var så fruktansvärt. Det var egentligen, det var ju fler saker, men den bilden hade enormt stor betydelse för hur folk förhöll sig till hela den migrantkrisen där 2015. Alltså självklart var det så, men jag tror att det här är en annan situation. De har, som du säger, varit väldigt framgångsrika hittills, framför allt i att folk över halva världen åtminstone tycker att Zelensky är en sån hjälte och han är så modig för han har grön t-shirt på sig och ser ut som om han var soldat, vilket han inte är. Men det kom, alltså verkligheten kommer ju mycket snabbare än verkligheten av massinvandringen, Maria. Mm. Alltså vi pratar om kanske hösten eller någonting sånt när det kommer att stå klart att de har offrat sitt eget folk helt i onödan istället för att
respektera Minsk-avtalet och sluta döda de rysktalande i Donbass-regionen. För det var det enda Ryssland krävde, som de vägrade och hetsade med NATO att de skulle gå med där. Och nu kommer de att förlora rubb och stubb. Och då tror jag ingen propagandamaskin i världen kan hindra folk från att säga nej, nu får det vara nog. Det finns ju vissa saker som tyder på att fasaden börjar att krackelera här nu. Att det här, ska vi säga, Potemkin-kulissen, som jag vet att ni vill att jag säger. Potemkin brukar man ju säga på svenska, men ja, nej, jag kan inte ryska. Ja. Den här fasaden, den här imagen, eller vad man ska säga, som man har projicerat utåt, alltså... Ryssland gick in i Ukraina, absolut, det stämmer, det är helt riktigt, men de bakomliggande orsakerna och de olika gruppernas bevekelsegrunder, det fick ju liksom aldrig riktigt diskuteras. Och faktum är ju, Ingrid, att i Donbass så har man ju folkomröstat om huruvida man ville bli självständiga eller ej, och en överväldigande majoritet ville det, och det har ju att göra med att det är väldigt, väldigt mycket rysktalande som bor i den regionen, och de har varit extremt hårt ansatta sedan 2014 någonting där, för den här färgrevolutionen, och Zelensky som själv är rysktalande ju. Gick till val på att han skulle se till att de fick det bättre. Men så blev det inte. Och det var nog... Vad berodde det på? Ja, det finns nog olika orsaker till detta. Och det är det här som vi försöker problematisera. Det är så många olika intressen som strålar samman och som bryter mot varandra i den här konflikten. Det är inte så enkelt som man vill lägga fram det. Och det innebär inte att du eller jag... Nej, verkligen inte. Vi försvarar ju inte krig eller att folk dör eller någonting sådär. Men man måste ju ändå förstå den större bilden kring varför är vi där vi är nu? Ja, men precis. Man kan väl bara tänka så här, att om det nu vore så att svenska staten började skjuta och bedriva krig mot skåningar. För att vi, och förbjuda oss att prata skånska och du vet, sätta fyr på saker, och så skulle det liksom komma, så skulle danskarna komma då och säga att vi tar tillbaka Skåne, för som ni behandlar vårt folk där, så kan vi inte ha det. En liten och då danskarna skulle invadera Skåne. Vem, alltså bara för att sätta det i ett perspektiv som kanske är enklare att förstå. Ja, och då var det ju det här. Nu ska vi alldeles strax kolla på ett klipp här med Tucker Carlson, där han verkligen inte skräder orden, och han samtalade lite också med en intressant gäst. Men jag ska bara säga det också, att apropå det här, varför blev det inte så som Zelensky lovade när han gick till val, att nu ska vi gjuta över olja på vågorna med den rysktalande befolkningen och så vidare. Det är ju en intressant fråga. Trodde han själv på det när han sa det? Har Zelensky själv också blivit lurad eller manipulerad på något sätt? Det vet vi inte. Eller visste han att han gör? Det blir också en möjlighet. Vi har ju sett, du och jag har haft med filmklipp här i podden, på när han käftar med Azov-officerare. Som helt uppenbart har noll och ingen respekt för vad han tycker. Han försöker säga att nej, men nu får ni lugna er och nu, ni måste göra som jag säger. Jag är ju faktiskt president, och de är bara så, vi skiter väl i dig. Och där har ni ju ett grundläggande problem i hela den här soppan. Men nu Ingrid, ska vi ta och kolla på det här klippet med Tucker, som jag faktiskt har textat åt er, för jag tycker att det är så viktigt att ni förstår vad som sägs här. There's really only one thing that pretty much everybody in Washington agrees on, and that is our borders don't matter at all, but Ukraine's borders are holy, and therefore the government of Ukraine, the authoritarian government of Ukraine, needs tens of billions of dollars from U.S. taxpayers. Immediately stop complaining, and by the way, indefinitely, forever. Both parties in Washington agree with this. It's the single most important priority for the country. But every poll shows that actually it's not the number one issue for Americans. The number one issue for actual Americans is inflation.
So yesterday, the president of Ukraine, Zelensky, was asked about the inflation that the funding of his country is causing here. And his response was this, and we're quoting, "Inflation is nothing. Who is thinking about inflation? These things are secondary." Really? Maybe to you, Mr. Zelensky. But to Americans, they're actually kind of meaningful because our countries are not the same. Why don't you run yours, we'll run ours. So Ukraine's leaders are really not hiding it anymore. They have total contempt for us. They just want our money. They don't care about the United States even a little bit. This is not democracies uniting in solidarity. This is a scam. Every other week, Zelensky has appeared in public. You may have noticed this with U.S. politicians on hand, snuggling with Lindsey Graham once again. It's kind of weird that he never seems worried about his own safety since this is a war zone. He's met with a ton of Hollywood celebrities. Here he is with Ben Stiller. Hello, hi, sir. Really nice to meet you. Hello, thanks for taking the time. Very honor from you. No. We know you very well. It's a great honor for me, and nice to see you. It's really wonderful. You're my hero. You quit a great acting career for this. Not so great as you. No, but pretty great. But what you've done and the way that you've rallied the country and what, you know, for the world, it's really inspiring. Yeah, you're a hero. This week, Zelensky got the Annie Leibovitz treatment at Vogue magazine. He really is the Beto O'Rourke of Ukraine. This is real video uploaded by Vogue on Instagram. Watch. Pretty insulting to the thousands of Ukrainians who have died and to the U.S. taxpayer who's funding all of this. But Ukraine has gotten away with it because, with the complicity of the American media, they have from day one waged a fierce information war. They lied about the ghost of Kiev. They lied about the island where the troops told the battleship to F off. They keep lying. Now, you know, they can lie all they want, but why are we still funding this? Todd Wood is the founder of CD Media. He's a former special operations pilot. He joins us tonight. Todd, thanks so much for coming on. So at a certain point, when the president of Ukraine, and again, he's allowed to worry about his country, but we're also allowed to worry about ours. And when we're funding not simply his war, but his government, and we don't even know where the money's going, and clearly a lot of it's being stolen, when he gives the finger to American taxpayers by saying your stupid worries about inflation mean nothing, how masochistic do you have to be to keep sending this guy money? Look, thanks for having me back, Tucker. It's an honor. We talked previously about how corrupt Ukraine is, and I've met with a lot of these oligarchs. Their only allegiance is to themselves and their power and their wealth. They have no allegiance to the people of Ukraine, kind of like our oligarch class right now. So this is, as you said, a huge scam. I know that all this money we're sending over there is not getting to where it's supposed to go. This recent plane crash in Greece with a Ukrainian cargo plane with 8 Ukrainian crew members who all died and perished because the plane was loaded with explosives and weapons. The narrative was it was coming from Serbia to Bangladesh, but I find that extremely hard to believe. What I think is happening is that the weapons are getting sold, and this is just a big grift for either the oligarch class, the defense contractors in the U.S., or maybe Biden is sending weapons somewhere. I don't know, but this money is not getting to where we think it's going, that is for sure. Ja, där har vi det. Den stora svinden. Alltså när Tucker Carlson säger detta, och vi kan ju by the way säga att Tucker Carlson är ju on fire i dessa dagar. Han har släppt alla försiktighetsprinciper, vi har alltid älskat honom. Men nu går han hela vägen när det gäller sprutorna med Ukraina, och det är mycket bra. Och den här före detta stridspiloten som nu också är någon slags journalist som då berättar att, som vi varnade för redan, jag tror i första eller andra programmet där vi pratade om detta krig, så sa jag att fåglarna har varit och inspekterat på plats och säger att det är fullständigt vansinne att skicka våra vapen dit, därför att korruptionen är så total. Dessa vapen kommer att hamna hos terrorister och kriminella. Vem som liksom drar i trådarna här och var vapnen hamnar, det vet vi inte exakt. Men som han säger, den här stridspiloten, de hamnar inte där de ska.
Så mycket är helt klart, och detsamma gäller pengarna. Och det här är ju ett dokumenterat problem, Ingrid, som inte alls var konstigt att prata om i västvärlden för typ 5 minuter sedan. Alltså det skrevs artiklar i New York Times, i alla möjliga, ni vet, mainstream-medier om korruptionsproblemet i Ukraina, naziproblemet i Ukraina, att det liksom i alla sådana här index, korruptionsindex låg de skyhögt. Mm. Och vi vet att Zelensky själv avslöjades i, var det Pandora-pappan eller Panama, Pandora var det nu. Han har massor med miljoner, om inte miljarder, på såna här Cayman Islands och vad det nu är för någonting. Alltså, hela den där, och så måste jag säga, vad tusan gör Ben Stiller där? Alltså en usel skådis. Och varför åker han dit? Alltså det är ju också en del i propagandaapparaten. Därför att de vill att amerikaner, de tror att amerikaner, åh, Ben Stiller, det är min idol. Om han åker till Ukraina och säger att Zelensky är hans idol, då måste Zelensky vara min idol också. Så dumma tror jag att de tror att folk är. Mm, och det är de ju också i vissa fall, Ingrid, så helt utan effekt är det ju, har det inte varit, har vi ju sett. Nej. Men alltså det här inslaget, om vi börjar där med det här inslaget med då när Ben Stiller, skådespelaren, komikern, är i Kiev. Och alltså som han fjäskar för Zelensky, det är bland det äckligaste jag har sett, alltså alldeles oavsett liksom politisk uppfattning och så vidare. Och du är min hjälte och du gav upp en fantastisk skådespelarkarriär för att bli liksom krigshjälte och hjälpa Ukraina. Ena Ukraina och ena världen. Säger jag bara. Och Zelensky säger, nej men äsch då, den här gamla trasan. Precis. Det är ju rena parodin ju. Ja, visst. Jag förstår inte hur en av människor kan gå på detta, Maria. Men det är väl de som är inne i massformationen. Mm. Ja, och sen om vi då betar av snabbt det här med då Vogue, där fick ni se en liten film som Vogue själva la ut på Instagram med liksom behind the scenes så här. Och ni ska veta att Annie Leibovitz, fotografen, hon är en sån superkändis, kan vara en av världens mest kända porträttfotografer. Hon är ju känd för just sådana kändisporträtt och att hon tar väldigt vackra bilder, och det är liksom... Och då är ju frågan, som ni ser i det här lilla filmklippet, så förutom att de blir fotade i det här, om det är presidentpalatset så ser man ju i det här filmklippet att de blir fotade då liksom med bland utbrunna flygplan och liksom i sådana här med, ursäkta mig, men hur smaklöst är detta på en skala från 1 till 10? Som att det var någon slags kuliss, alltså någon slags filminspelning. Men det här är ju liksom, som jag sa innan vi kollade på klippet, det här är ju liksom helt i linje med Zelenska regimens strategi. De är väldigt fokade på media. De kan det, de förstår liksom vad som funkar i väst, och just det här att folk är väldigt benägna att köpa snygga bilder och så vidare. Men det intressanta som hände nu var att även bland Zelenskys fans så skapade detta en hel del badwill. Ja. Och att folk kände att nej, vänta, det här känns inte riktigt bra när det är tusentals ukrainare som har dött. Och jag såg bland annat Alex Christoforo pratade häromdagen om hur man nu har hemfallit till att helt enkelt gå in på olika, du vet, nattklubbar, barer, biografer, alltså överallt där det finns män, och bara hugga dem helt enkelt och bara säga, nu hänger du med här, nu ska du ut till fronten. Där de blir kanonmat, naturligtvis. De har ingen utbildning och ingenting, och de begriper inte hur vapnen ska skötas, och de har ingen soldatutbildning. Det är någonting så fruktansvärt. Kanonmat är ordet. Och då ser vi bland annat av Jemini på Twitter, som ju då är redaktör för Rebel News Australien. Han skriver, om jag simultan översätter, jag respekterade Zelensky i början av kriget när vi blev helt översvämmande av foton av då den ukrainska presidenten i såna här militärkläder. Sen visade det sig att de här fotona var fejkade, och det var bara en teater, precis som mannen själv nu poserar för Vogue, en stor
bluff för att bluffa västerländska skattebetalare på miljarder. Mm, precis. Det är det. Och det vi också har sett är en väldig massa retuscherade, förändrade bilder från den här Vogue. Du kan väl visa några av dem här. Ska vi börja med Schwab kramar om Zelensky. Inte Zelensky kramar Zelenska. Ja, det är ju den här bilden som vi har som huvudbild där man liksom har memat till det lite. Dels är det då Klaus Schwab och sen är det även Stefan Bandera. Bandera. Ja. Den gamle nazi-ledaren som sen de har fluffat upp och sagt att han är bara nationalist, men han stred alltså med, tillsammans med Hitler-soldater och sköt ihjäl ett stort antal judar i Ukraina, och nu är han rent tvättad och är en stor ledare, en stor hjälte för folk i västra Ukraina. Jag tror vi får göra den skillnaden. Östra Ukraina är liksom rysktalande människor och västra Ukraina är ukrainsktalande människor som är väldigt inne på att de har en fantastisk historia. Lite sådär stortyska tankar liksom, att de egentligen är det utvalda folket. Och sådär. Och en gång, Inger, det här var ju ingen hemlighet fram till för 2 minuter sedan. Det här skrevs jättemycket om det i västerländsk media. Expo skrev om det. Oj, det är en massa nazister i Ukraina. Det här är jättehemskt och jättedåligt. Och sen när kriget började så gick de ut och sa att fast nu ska vi inte prata om det, för det är fel tillfälle. Ja, nej, men de här nazisterna är egentligen inte farliga. Det finns nazister och nazister. Ja, ungefär så. Det är helt vansinnigt. Jättekonstigt. Men du, snappar om den här flygkraschen som han pratar om då. Det var ett plan som störtade i Grekland. Fåglarna har haft lite att säga om det. Ja, alltså fåglarna säger att de har fått reda på att det fanns ammunition ombord, antagligen fosfor i träningssyfte. Och anledningen till kraschen kan vara att den har börjat brinna av sig själv på grund av instabilitet, dålig kvalitet, gammal ammunition, dålig förpackning, dålig lagring. Och det var antagligen det som orsakade branden ombord, och därför åkte planet i backen och dödade hela besättningen. Och fåglarna säger också att Ukraina, oligarkerna, armén, brottslingar, de säljer vad som helst till vem som helst så länge de kan göra en hacka på det. De har inga skrupler, inte det är ett av Europas mest korrumperade länder. Ja, ska vi då också snabbt bara konstatera att liksom propagandan i väst fortsätter ju med oförminskad styrka, och vi såg bland annat i Expressen idag att man påstår att Ryssland vinner. Eller förlåt mig, Ukraina vinner såklart. Fastän det står ju alldeles klart nu att det här kriget inte är, det kommer inte, finns inte en möjlighet att Ukraina kommer och reda ut detta. Tidigare CIA-chefen, Ukraina kommer att segra. Det påstår då David Petraeus enligt tyska Bild. Det verkar mer och mer troligt att de ukrainska styrkorna kommer återerövra de flesta, om inte alla områden som har ockuperats, säger han till Bild. Och det intressantaste med den här intervjun, eller med den här artikeln, Expressen-artikeln, tycker jag är då att i en intervju med tyska tidningen Bild hävdar den tidigare amerikanska generalen och CIA-chefen David Petraeus att en rysk seger i kriget skulle vara mycket osannolik. Istället väntas Ukraina kunna fortsätta trycka tillbaka ryska trupper från ockuperade områden i landet. Fortsätta? Var har de tryckt tillbaka ryska trupper? Nu kommer ju det intressanta, Ingrid. Men en förutsättning för fortsatt ukrainsk militär framgång i kriget mot Ryssland är att NATO och andra västländer fortsätter leverera vapen i samma takt som tidigare. Det verkar mer och mer troligt att de ukrainska styrkorna kommer återerövra de flesta av alla områden, ja, säger han då. Okej, the grift pratar Tucker om. Grift är alltså bluff, eller ja, du vet, en svindel. Det som vi pratar om. Ingen vet ju var de här vapnen blir av. Nej, vi vet ju att de har sålt stora missiler på Darknet.
Och så då den här flygplanskraschen. Nej, men alltså, det är helt vansinnigt. Och jag, alltså, jag kan inte i detalj förklara hur detta går till, men vad jag förstår så är det så att när den amerikanska kongressen bestämmer sig för att skicka 40 miljarder dollar eller hur mycket det nu var senast till Ukraina, så är det därför att de här högt uppsatta politikerna, de tjänar själva på det. Det är ett sätt att tvätta pengar. De skickar 40 miljarder fast minst hälften går tillbaka till USA, till dem, till politikerna. Så förstår du det? Alltså USA är ju minst lika korrupt. Och vi vet ju alla att just familjen Biden har väldigt djupa kopplingar till Ukraina, både via framförallt då Hunter, the first son, och även Joe själv är ju implicerad i hela den här Burisma-affären och allt det. Du, vi måste hasta vidare till mer Ukraina. Ja, men precis. Nu ska vi då prata om det här med totalitära väst. Det är nämligen så, vi har ju sett tecken på det under inte minst covid, hur de här, att de försökte införa de här digitala passen. Vi slapp ju det i Sverige, men många europeiska länder hade, så du fick inte gå in på en restaurang om inte du kunde visa att du var besprutad. Och det senaste exemplet nu som är helt, alltså det är nästan som man tappar andan när man hör om det, det är att Tyskland och England har infört sanktioner mot en tysk journalist och en engelsk journalist för att de levererar fel slags rapporter om Ukraina-kriget. Mm. Alltså de är på plats, till skillnad från alla västjournalister som bara pratar med sådana avdankade generaler och den här Paasikivi i Sverige som har fel om allting han säger. Det är liksom en skämt alltihop. Så är de på plats, rapporterar därifrån, pratar med människor som kan beskriva vad de har varit med om. Nu har dessa båda, den här tyskan Alana Lipp och den brittiske Graham Phillips, de har var för sig, de har inget med varandra att göra, men båda är på plats där, blivit sanktionerade i sina respektive hemländer. Det betyder att Alana Lipp har fått alla sina konton konfiskerade, även hennes pappa tror jag det var. Alltså en släkting som inte har någonting. Alltså, det är naturligtvis olagligt att ta någons pengar för att de rapporterar Så som staten inte vill att de ska rapportera. Men att en släkting som inte har någonting med saken att göra också drabbas. Och likadant med den här britten då. Och vi ska se ett klipp där Gonzalo Lira hetsar upp sig över detta. Ja, hetsar upp sig, gör han, för han skrattar ju åt allting. Men ja. Now, Alina Lipp is like some 20-something-year-old girl. And Graham Phillips is some 40-something-year-old guy, and both of them are in the Donetsk. They're not together or anything. They're both reporting on what's happening in the Donetsk region in Ukraine. And what's fascinating is that these two people, Graham Phillips is a British citizen, and Alina Lipp, how do you open this goddamn thing? Alina Lipp is a German citizen, and both of them citizens in good standing. You know, they've never committed, or I don't know if they've never committed a crime, but they are not under criminal indictment or criminal accusation or any of the thing of the sort. They're just people living their lives. They're in Donetsk. They're using the technology that's available to make content from the Donetsk, on the ground content, that a lot of people are saying is, you know, pro-Russian. I don't know if it's pro-Russian or just pro-truth. See? Because that's what's happening down here, that, you know, if you're not spewing the Zelensky regime propaganda, if you're trying to get at the truth, then you're a pro-Russian propagandist, like me. You know, like when I was in Kiev at the start of the war, and I said that these weapons that they were handing out to regular civilians, that they would fall in the hands of criminals, and that this would be a disaster, I was called a Putin propagandist, you know, which is just, okay, so whatever. So Alina Lipp, she's doing her reports from the Donbass.
and filing them. I do believe that she does them mostly in German, though occasionally in English. Graham Phillips does them in English, and he posts them on his YouTube channel, which I can't see here in Ukraine, because, of course, they blocked that channel. They also blocked the Patrick Lancaster channel. You know, it's no fun. But anyway, the point is, their respective governments have decided that they should be sanctioned for what they're doing. And it's official, by the way. The British government just released its newest list of people who are sanctioned because of the Ukraine war. And Graham Phillips is on that list. And his crime is blogging from the Donbass. I mean, come on, man. I mean, it's funny, but like, what the hell are you talking about? Huh? I mean, Graham Phillips, as far as I understand, and as far as this sanctions list goes, he hasn't committed a crime that would be considered a crime in the UK. And he's being sanctioned. And potentially his property is going to be confiscated. His bank accounts are going to be confiscated. I mean, what the hell is going on, right? I mean, that is the direction of travel. Whatever you might think about Graham Phillips, by the way, because I understand that he's a fairly controversial guy. And the way he presents himself, a lot of people just don't like him. And that's fair, you know? I mean, a lot of people fucking hate me. So, you know, I mean, if you don't like somebody, that's perfectly fine. But to punish them legally just because you don't like them, what the hell is that all about? You know what I'm saying? Yeah, what the hell is that all about? Att censurera människor man inte råkar gilla. Och nota bene, Maria, detta har alltså skett helt utan rättegång. De har inte fått det minsta tillfälle att försvara sig. Och det här är ju åtminstone i Storbritannien helt olagligt. Jag kan inte tänka mig att det skulle vara lagligt i Tyskland. Men redan 1215 skrev ju britterna ner Magna Carta under prins John. Och att man får inte straffa eller beslagta egendom från en medborgare utan att ha en rättegång. Det är ungefär kontentan av det. Så det här är helt olagligt och ändå händer det. Och mainstream-medierna, liksom, nej, det är väl ingenting att rapportera om. Det är detta vi menar med att väst håller på att bli totalitärt. Mm. Det är ju sånt man för 5 minuter sedan, som du sa, anklagade Putin för att göra. Och det är så fruktansvärt. Och Ryssland är minsann ingen demokrati och de kastar folk i fängelse hur som helst. Jaha, vad gör ni då? Jag förstår överhuvudtaget inte det här med att liksom filtrera, censurera bort saker som någon bedömer. Alltså all information är ju propaganda i någon mening. Mm. Alltså själva idén, det här fick man ju lära sig första veckan på journalisthögskolan, själva idén om en absolut objektivitet är ju bara nonsens, det finns ju inte. Nej. Och alltså bortsett från rena uppmaningar till våld och hot och du vet, alltså sånt som kan vara rent farligt, så här bygger du en atombomb och liknande. Så kan jag inte riktigt se varför man skulle ge sig in och censurera åsikter, även om de är, eller reportage, förstår du vad jag menar? Även om vi säger nu att de här två är väldigt ryssvänliga. Mm. Det kanske är en rysk propaganda, det har jag ingen aning om. Men vad spelar det för roll då? Alltså, nej, men alltså, det är ju detta som visar så tydligt att väst håller på att fullständigt gå under. För det var vi som stod upp för demokrati och yttrandefrihet och att man får inte förbjuda partier, man får inte förbjuda åsikter, och det gör de i Sovjetunionen och nu gör Putin det i Ryssland. Exakt. Och så gör de exakt samma sak själv och har fullständigt glömt bort vad de sa för 5 minuter sedan. Och mainstream-medierna
bara rapa upp det de säger, ifrågasätter inte. Mainstream-medierna är minst lika skyldiga som politikerna till att vi håller på att förlora vår demokrati och yttrandefrihet. Ja, och jag menar, det var redan i början av det här kriget då, när det kom fram att plattformar som YouTube, Twitter, Facebook blockade typ Sputnik och Russia Today. Ja. Jag förstår inte riktigt, alltså alla som är över 7 år gamla vet att Sputnik och Russia Today är extremt ryssvänliga kanaler. Vad skulle problemet vara med att låta dem, alltså det är inte så att någon sitter där och tänker, oh, här kommer en oberoende information och jätteobjektiv rapport. Alla vet ju utifrån vilka premisser de rapporterar. Vad skulle det skadliga vara i att man fick ta del av det också? För att extremt Ukraina-vänliga organ som Kyiv Independent drabbats ju inte av några sanktioner. Nej, naturligtvis inte. Jo, nej, men det är klart att du förstår vad det är. Jag förstår att du säger så, för att det är ju liksom helt, det går ju, blows your mind. Vad håller de på med? Men det här är ju ingen slump. Det är inte så att de helt plötsligt har glömt vad demokrati och yttrandefrihet går ut på. Och jag menar, det är väl en sak om Ukraina gör det. Jag tycker det är helt galet att han har förbjudit alla politiska partier och han har stängt ner alla kanaler som inte står på hans sida. Bla bla bla. Men okej, de är ändå i krig. Jag kan ha en viss förståelse för det. Men alla de här västländerna, vi är inte i krig. Nej. Varför ska vi förhindra den ena sidan från att komma ut med sin information och sin propaganda? Nej, men det är ju det att de vill ju, alltså det är ju ett proxykrig, det vet vi alla. Man har valt Ukraina som skådeplats och bitit sig själva i tummen, för det här gick inte alls som de hade förväntat sig. De trodde att Ryssland skulle vara typ jämnat med marken nu. Putin i kära och fjädrar och han skulle, hela landet i konkurs liksom. Och så har det blivit precis tvärtom. Jag såg en rolig reklamfilm på YouTube, vi vågar inte visa den, men där ryssarna har gjort en reklamfilm som går ut på dags att flytta till Ryssland. Här har vi ingen cancelkultur, här har vi kristendom, här står vi upp för familjevärderingar och skynda er att komma innan vi strasar samman. För det är ju samma problem som vi har haft gentemot då, the war on terror. Att någonstans överträder man ju en gräns när vi har övergett våra principer så pass mycket att vi inte är bättre än den andra sidan. Om vi övervakar vår egen befolkning, censurerar vår egen befolkning, vad har vi då för moralisk high ground att uttala oss om att vi strider för demokratiska rättigheter när vi tydligtvis inte gör det längre. Vi måste ju, jag menar, åsikter som alla håller med om och som är okontroversiella behöver ju inte försvaras, utan det är ju just i de här tassemärkena där vi inte är överens, och det är där det behövs en diskussion och ett väldigt yvigt informationsflöde, vill jag hävda. Jag kan inte se skadan i att, varför skulle vi inte få höra vad ryssarna säger? Jag förstår inte vad problemet är, alla vet ju. Det är ju naturligtvis för att massformationen måste fortsätta fungera. Det var ju därför under som inga mainstream-medier tilläts, jag vet inte hur det har gått till, men tilläts inte att rapportera någonting om sprutskador. Det har de väl fortfarande inte gjort, trots att det nu kommer den ena rapporten efter den andra om att typ 50% fler dör av vaccinskador än som har dött av covid. Och detta är vad liksom vi har varnat för hela tiden. Och nu gäller massformationen Ukraina. Det får inte komma en spricka i fasaden. Alla måste fortsätta tro. Det är därför du pumpar ut Ben Stiller, du pumpar ut Zelensky med Vogue och allting. Så skulle det liksom slinka igenom någon rysk rapport som Patrick Lancaster, som Gonzalo Lira nämner. Vi kan ju fortfarande se honom, och man kan ju se vad man vill om man har en VPN och ställer in det på ett annat land. Men som är ute i Donbass och pratar med människor där hela tiden och frågar, vem är det som har bombat här och så? Ja, det är ukrainarna. Ja, men ni är ju också ukrainare. Ja, men de hatar oss och så. Alltså, det får inte slinka igenom, därför att då kanske några av människorna i massformationen plötsligt kommer att säga, men vänta här nu,
Det här har jag aldrig hört förut. Det här kanske är mer komplicerat än vad... Och vi låtsas ju inte som något annat än att detta är komplicerat, och det är inte helt lätt att reda i det, men vi gör ett ärligt försök att åtminstone förmedla all den information som vi får till oss genom olika kanaler. Men du Ingrid, det är väldigt hög tid att knyta ihop denna säck efter... Det är det. Och vi har fått hoppa över sprutnytt, men det kommer vi att köra på tisdag istället. Jag kan inte tänka mig något annat, för vi har en del mycket intressanta saker att berätta och visa där. Mm. Men det var väldigt, väldigt roligt att vara tillbaka, och jag hoppas att ni som har tittat och lyssnat också tycker att det är roligt att vi är tillbaka. Det hoppas vi, och tycker ni det och tycker att vårt arbete är viktigt, så gå gärna in på ingridomaria.se och stötta oss med en slant. Framförallt så uppmanar vi er att bli månadsgivare. Det är ju mina stora favoriter i livet. Och även i andra såklart som stöttar oss allihop. Ni är fantastiska, ni är hjältar, det är ni som håller oss on air. Nu ska vi önska alla en fortsatt trevlig helg. Och vi ses ju som sagt igen på tisdag. Sen hoppas vi att vi är i fas igen. Fram till dess så vill jag gärna säga Gud välsigne. Gud välsigne.